Tingsrätten håller muntlig förberedelse i mål mellan Rikards Stalbe och Ruta Rietoman. Berörda kallas till sal 3. Och sen är det då Ruta Rietoma. Vad har du för adress? Ja, jag upprättar mig på Södra Jordbrovägen 25. Ja, är det någon mer vi ska anteckna som närvarande här? Jag har med mig min mamma, Anton Sretens mormor. Ja. Eftersom hon kan berätta varför. Men hon har ju varit ombud för dig tidigare. Hon är inte ombud, jag hamnar här som vittne också. Ja, men det här är ingen huvudförhandling. Hur ser det ut då? Så nu ska vi fortsätta att förbereda målet för huvudförhandling. Ja. Och i och för sig så är förhandlingar vid tingsrätten offentliga som huvudprincip. Men man ska vara medveten om att om man avser att höra någon som vittne om det blir huvudförhandling, så kan bevisvärdet av ett sådant vittnesförhör påverkas om vittnet har varit med vid en muntlig förberedelse. För normalt är inte vittnen med vid muntlig. Men hon är här som stöd och jag vill att hon också ska föra sin talan. Ja, det får hon inte göra. Hon är inte ombud, så att hon får inte säga någonting under den muntliga förberedelsen. Men jag har valt att föra min egen talan. Jag tänker inte ha ett ombud eller advokat. Jo, det är inte det tingsrätten har sagt och som sedan har fastställts av hovrätten, utan det som är beslutat är att vi ska se vi har handlingsbeslut. Det som har beslutats är att Ruta Rietoma avvisas med stöd av 12 kapitel 5 paragraf och rättegångsbalken som ombud för dig i det här. Ursäkta, vad var det du sa? Kan du upprepa det? Vi har skickat ett protokoll här. Från tingsrätten fattade ett beslut den 12 maj. Och där var slutet att tingsrätten med stöd av 12 kapitlet 5 paragrafen i rättegångsbalken avvisar ditt Rietoma som ombud för dig i det här målet. Jag har berättat nu att jag har inte henne som ombud. Hon är här för stöd. Ja. Och du sa också förut att du väntade. Jag kan säga också att det här beslutet sen det överklagades till hovrätten som inte gav. Ja, jag förstår att ni har tänkt lite. Men jag förklarade för en minut sedan innan ni började prata att jag har henne här som stöd. Hon är inte mitt ombud. Sedan har jag lite papper att lämna in här. Men det ska vi titta på alldeles strax. Men det är som sagt, man kan vara närvarande men inte som ombud och därmed inte heller anföra saker vid förberedelse. Jaha, och vad är det här då?
Är det här någonting som Rickard Stalle har fått del av? Det ska rätten och rättegångens vägledaren ta del av. Vi skickar ju alltså båda parter på del av allt. Jag tror att vi får göra så att eftersom det territorium inte är ombud nu så får du sätta dig på åhörarplats istället. Jo, jag tycker också det. Hon kan sätta sig vid jag håller med om det. Men först och främst är det så att jag är vårdnadshavare både till Antons Retums och till Ruta Retuma. Nej, det är inte sant. Du får gå och sätta dig nu. Och först och främst vill ni att ni legitimerar er. Först och främst ni ska bevisa att ni kan företräda rätten och Sveriges stat. Och ni har i era händer fått strukturutredning. Men nu är det så här att tingsrätten här handlägger det här målet enligt de regler som gäller i rättegångsbalken och föräldrabalken, svensk lag. Och nu får du bara snälla sätta dig på och höra plats istället. Men ni har inte legitimerat er. Hur kan vi veta att ni företräder Sveriges... De har legitimerat sig. De sitter i tingsrätten. Gå och sätt dig vid och höra platsen nu. Du har inte fått dokument som bevisar det. Jo, de arbetar i Eskilstuna. Du har inte sett några... I det, du har inte sett några... Ja, alltså, ska vi se, har ni domarvisdiplom? I det, hon måste visa det. Ni kan ju bara anställa, vi vill se året ni blev domare, vilken utbildning, vad ni har fokuserat på, vi vill ha material, kontrakt, vilka kontrakt, ni har fängslat och vilka ni inte har fängslat. Nu pratar vi bara en i taget. Och jag är rådman vid tingsrätten och så handlägger det här målet. Och så får vi be att Dieter Rotma sätter sig på åhörarplats. Men det spelar väl ändå ingen roll om hon sitter på åhörarplats eller en annan stol. Hon sitter ju på en stol. Det handlar inte om någonting. Hon kan ju i så fall. Men det handlar om vilka det är som ska prata vid den här förhandlingen. Och det är parterna i det här fallet eftersom ingen har något ombud med sig. Ni har inte legitimerat er lojalitet till Sveriges urfolk. Du är inte part i målet. Jo, det är jag visst. Jag är väldigt mycket part. Det är mitt enda arvinge och mitt enda barnbarn. Men parter i det här målet är Rickard Stalbe och Rotarie. Ni har inte visat några dokument på att Eskilstuna tingsrätt överhuvudtaget finns. Och hur, det här ser faktiskt ut att vara byggt på 60-talet. Vi lever ju 2017. Ska det inte vara nya rättegångar för precis mänsklighetens roll? Inte för det som en gång var Sverige. Så rättegång börjar med att alla parter legitimerar sig? Jo, jag legitimerar mig. Jag vill också se legitimation på vad ni har genomfört. Jag vill veta alla domarrättigheter ni har stått för och sett vilka ni har följt skyldiga och vilka ni inte har följt skyldiga. Och sedan kan jag bevisa om ni har en sanningshetstro eller inte. För vi ska följa Sveriges lag och inte regler. Det är olika saker. Sveriges lag är att bevara lagen. Sveriges lag innehåller bland annat rättegångsbalken som styr hur förhandlingar genomförs. Men alla parter ska legitimera sig. Nej. Jo, annars ni kan ju vara företrädare för utländsk makt. Ni har suttit här i 50 år och nedaccepterat. Som bara tar våra barn, vilket är fallet. Vi känner inte dig, varför ska ni prata med oss? Vi kanske inte prata med er. Vi vill se era dokument som bevisar att ni företräder Eskilstuna tingsrätt. Hur länge ni har arbetat för Eskilstuna tingsrätt? Och era idén och era examensbevis. Jag vill se alla betyg för att... Jag vill se alla betyg. Vi kan inte sitta här i entro om vi inte har tro för varandra. Ni kan inte döma över våra barn och barnbarn ifall ni inte legitimerat er och bevisat att ni är lojal oss. Om vi får prata till punkt så undrar jag om vi ska uppfatta det här på något sätt som att ni anmäler jäv mot mig. Nej, det är det vi vill veta, varför du inte visat upp vem du är. Men vi vet inte om det är jäv. Du kan vara en dagisfröken på 60-talet liksom, och nu sitter du i domarrollen. Vi vet inte om du är trovärdig. Jag tror att vi gör så här, att vi tar en kort paus och så hoppar vi in igen om en stund. Får alla vänta utanför så länge. Tack så mycket. Oh my gosh, it's terrible.
Vi får väl hoppas det. Vi vet inte vem det är. Vi just used. Man måste ju vara på sanningen. Vi just used. Du har smukt och gjort the right thing. Det här var superroligt. Sen märkte du hur han sitter och liksom skådespelerier, att han är trovärdig. Det är också, märkte jag, det här är liksom det roligaste jag någonsin sett. Jag har faktiskt varit på en riktig rättegång innan jag träffade de här konstiga människorna. Ser du, han vet inte ens vad han ska säga. Han är en total idiot. Nu satt jag på sin sida. Oj, han har fredsig. Galina, idiot. Как? Вот я здесь, я на дверь, только и вена яркая, я здесь знала. Я пишу. Это здесь, ну, не попадайся, там идти не надо. Paprasti šitai kātai viņai vārds ir centies atcerēties vārdu, ieraksti Facebookā, paskaties, kāda viņai izglītība. Tad labāk varbūt necenties viņai pieļauties. Vai cikot atceries, ko tev vajag? Tev visvairāk visu vajag uzdīvāt. Es kristinu ar tīmsēt kontraktu ar Sveriges stāt. Dita, du är en idiot nu. Du är en idiot. Förstår du att du är en idiot nu? Du är en idiot. Du är en idiot och du ska inte tala mer. Jag tänker inte tillåta dig tala mer. För du blev skamsen. Du blev skamsen. Jag såg det i ansiktet att du inte kunde fullfölja vem du är. Ja, jag tänker inte låta dig... Saprotiet, jūs šo dokumentu nevar atrast. Tev tikai jāpat, lai viņi paprast dokumentu par to. Tu labāk pastāvi klusu manā. Saprotiet, tu stāvi klusa. Tu stāvi klusa. Es negribu vairāk dzirdēt jūs.
Ja, vi ser kontraktet. Okej, okay, det är bra. Sveriges stat. Jag har förstått det. Sveriges stat. Vadå? Och Eskilstuna tingsrätt. Kontrakt här, med Eskilstuna tingsrätt. Och vem har anlett domaren? Ja, vi vill också se personen som anledde. Ja, ja. Anställningskontrakt. Just det. Anställningskontraktet från Eskilstuna tingsrätt och domaren. Nu var det spärrad, det kunde inte snabbt. Om du förstår att det är så konstigt också. Men jag finns inte exakt också. Vad sa du för någonting? De har ingen rätt att ha något besök. Det kommer att bli bevisat ifall de inte har det kontraktet. Okej, så jag vill ha staten, Sveriges stats kontrakt med Eskilstuna. Okej, du får hjälpa mig att pröva det. Och Eskilstuna finns det. Jag kommer inte åt det. Och de dokumenten har hennes anställningsdokument. Eftersom hon lät oss gå härifrån var det ett arrangerat rättegång. Hon har gått för att leta efter dokumenten nu. Aha, hon har gått. Här och nu kommer hon att komma med dokumenten. Och då har hon sett att hon inte sitter att visa något. Då kommer hon att leta. Så att, och ifall hon inte har någon så är hela rättegången över. Nu går bra till Norrmedia. Norvēģu valodā arī ir helvetet. Helvetet. Viņš taču nezēja, viņš nemāk. Tu zini, ko es atklāju? Protams, arī vajag. Helvetet, sastāv no diviem vārdiem. Hel un viet. Har du hört vad prinsessan Victoria döpte sitt barn till? Est Ellie. Riebīgi ir patiešām arī vārds latviešu valodā, jā. Grūti arī ir vārds, patiešām. Tas nav joks vai kāds tāds. Jā. Tas nav tas joks, nē. Bet tāpēc mīnā, var sakot, hel. Uz hel sūtīja tos, kas bija noziedznieki tiešām, un kuriem bija tumša sirds. Bet vietet bija tie, kuri viet. Un tiem deva vietet. Saprot, un tiem deva vietet. Yeah. Viņa satalkojas, ja tev ir gaiša. För i min historia går det som alla de som skapade kunde inte skapa liv skickades till helvetet. Mm. Men? Nej, de skickades till hell. Och de som var fina, de fick vete. Ja, vete. De fick belöning. Vad är det vad du tar för att jag säger till mig? Men kā, Elina, ko tu runā? Labi, ka tu neklausīji to Ričardu. Nē, viņš taču no tev... Tu gribēji, lai es taisu abortu, vai tu negribēji to? Es īsti neatceros. Jā. Visus trīs gribējis, labteikt noz. Vismaz es varu pateikt, ka pasaule ir izmainījusies Zviedrijā, Skandināvijā pēc tā visa.
Latvijas kā viņa uzcirtusies, tā, kurai patika mans tērps. Baigi stilīgāk. Vienalga. Viņa arī baigi stilīgāk. Nu, ko tu nozīmē? Es nemaz nezinu. Ko nezinu? Nu, šitiem vajag baidīties. Nu, šitiem vajag baidīties. Tev ir priekšņā. Bet es nezinu, es pamanīju tam Čimijam ir dažas pedofīliskas nianses sejās. Briesmīgākais, ka viņām ir snus. Vienalga. Ja viņām ir snus, tad lūks, tad Antons arī sāks šitoks būt pārsts. Viņš ir redzis dokumentus, ja jau rauru. Zin, ko iedos, iedos kaut kādu papīru, kuram nebūs nekāda iedusmīgā. Tas būs vienkārši kaut kāda likuma, tas ir žiņš. Nebūs nekāda pārakstī, nekāda, to visu vēl laiku pārdaudzīt, saprot. Tāpēc tu man atļauj pasīkties uz tiem dokumentiem, pasaka, ka man bišķi jāpastītāt. Ir tev to? Saulīkai. Ko? Iedod man laiku tiem viņu dokumentiem bišķiņ pastīkties. Jā. Jo tie var būt falsificēti dokumenti, viņi var būt pilnīgi bezjēdzīgi. Un viņi arī tādi būs. Jo viņi taču nav kontrakts ar Sviedrijas valsti. Viņi visu pārvērtu. Kāpēc mums vispār jābūt Eskils stūnā? Pagājušreiz bija Stokholmas centrā, kas šī ir par fucking pedofīļiem. Nē, nu steimētā jau mūsu mīlumīgi sīvo. Un šitā tiesa šodarās uzmanīt. Kāpēc šeit nav brīžas? Nā, kas man ir pašreiz sava court case māja ar Amerikā. Riksīgs rūs uz empāri. Zvīkās milzīgs gais māja. Viņi paši man saka to. Tev banka Latvijā arī? Elvis pat dzied pa manī. Viņš ir Rudy Tudy, hey Rudy. Tad es līdzu nezīmēju. Un esi pieklājīgi. Nē, nerunā ar manīm par šitām lietām vairāk. Cik es tev reizes teicu, nerunā par to. Tiesnesi jābūt pieklājīgā. Tu esi kaut kāda jocīga. Tu ar viņu pārāk rupjubīgi. Tev vajag pieklājīgas tiesnesi runāt. Citādi viņi var izdzīt tu vēru. Bļas, ka vienkārši kādas problēmas te viena maza pebīša ārpēc. Es vienkārši nevaru saprast, kā viņi var būt ar idioti. Ā, tagad es saprātu. Viss būs labi. Jā, okei. Jā, mēs esam geji sabiedrībā. Visi geji. Nav visi. Visi. Tas ir Richards, nav. Tas ir labi. Par to esi vienīgi priecājos. Viss kādi viņam forši mīlu. Viņi baigās nukra mīlu. Jā. Izskatās arī, ka mīlu. Džīnijas teica, ka viņam Alisa ļoti patīk. Jā, ka ļoti jau pēc to. Es pagājušais viņu satiktu. Problēm? Es no vismaz viņu tikuši vaļā no pamperiem beidzot. Jā? To viņi arī diezgan malas. Övergrepp i rättssak. Vad fan är det för något? Det har jag aldrig hört talas om. Ja, precis. Hos en googlite. Hur fan kan man ta övergrepp i rättssak? Nu vet jag vad det borde falsificera något på. Nej, övergrepp är våld. Jo, ja. Det är falsificera. Okej, är det massor med idioter som jobbar i de här salarna? För ser du, ifall hon... Har inte dokument.
då är det ett övergrepp i rättssak. Ja, då säger vi, ni har... Ni har inte lyckats att legitimera er. Ni har förnedrat rättssak. Nej, men ni har inte lyckats att legitimera er. Och vi får ju vänta tills ni gör det. För direkt vet ni, jag sa bara, ah, hon får sitta och prata med min mamma, sa jag bara. Mm. Ah, nej, hon får inte sitta och prata, du vet. Det går så att det är kaministeri. Det är kogad gejsten, sa frågan. Nej, det har jag faktiskt inte gjort. Nej, det har jag faktiskt inte gjort. Det är bra. Det är inte sant att jag har fått in vad det är som jag sa. Alltså, ja. Jag har fått någon där hostmedicin, men jag ska bara tycka inte på annat. Den muntliga förberusen i sal 3 fortsätter. Nu går vi. Så kan han. Har du uppfattat det som jäv? Kan du tolka det här? Ja. Ja, okej. Ja. Ja, det fick jag ingen information om, men då förstår jag. Okej. Jag heter Lars Magnusson. Jag är domare vid Eskilstuna tingsrätt. Jag är också ställföreträdande chef för tingsrätten. Vår ordinarie chef är upptagen och har därför inte kunnat komma hit. Rådmannen Ingen Ronge som satt här tidigare. Hon har meddelat mig att det har framställts en jävsinvändning mot henne. Det stämmer inte. Vi ville se staten Sverige om de har diplom, kontrakt, diplom eller kontrakt med Eskilstuna tingsrätt. Mm. Eskilstuna tingsrätt är en del av det svenska domstolsväsendet. Jo, ja, vi har förstått att det försöker se ut så. Vissa dokument helt enkelt. Kontrakt. Det är väldigt svårt eftersom jag har haft 10 rättegångar och jag har inte vunnit en endast rättegång. Därför blir det lite så här. Oj, vad är det som händer i Sveriges rätt och så? Så det är lite läskigt är det. Vi anmälde inte henne för djur. Ska jag uppfatta det som att det har inte framställts någon invändning mot att Inger Ronge men jag vill inte fortsätta på det, men jag kan definitivt säga att det krävs mer för en domare att visa upp att det, om domaren är sanningsförd, dokument. Då är det väldigt snällt att veta. Legitimera sig. Så det är ingen jävsfråga. Det bör legitimera. Men du ska inte prata för mycket heller. Ja. Du får nöja dig från mikrofonen. Förstår du? Ja. Du får lägga dig bakom. Då är det så här att om det inte har framställts en jävsinvändning, då ska vi återgå till det som var tidigare. Då är det ingen Ronge som ska fortsätta förhandlingen med er. Utan dokument. Ska vi fortsätta gå framåt alltså? Utan dokument. Att jag sitter här, det är för att Inger Ronge uppfattade att ni hade gjort en jävsinvändning. Ja, alltså det kan nästan vara så. Det kan, nej. Men du ska inte prata. Du vill ha dokument. Nej. Inte jäv. Han har förklarat du för mig redan. Kontrakt. Du vill ja, kontrakt. Sluta prata. Sluta. Ja. Jag kan väl förklara lite vad som kan vara jäv då. Jag vet vad det är. Ja, min mamma vet kanske inte det, så du kanske kan ta det lite. Det är du som är part. Ja, okej. Okay. Om du vet vad som är jäv och du säger att du gör inte en jävsinvändning mot Inger Ronge, så har jag uppfattat dig nu. Eftersom hon själv lämnade stolen så uppfattar jag det som att hon själv tycker att hon har medgått jäv. Hon har inte vidgått
gott att hon är jävig, utan hon... Kan du hålla käften? Hon har uppfattat att ni menade att hon skulle kunna vara jävlig och därför så kallar hon... Eftersom hon själv började tänka på det kan det faktiskt lätt se ut som att hon har begått jävel. Hon är ju skyldig att själv... Kan du vara tyst har jag sagt till dig. Hon är skyldig att själv uppmärksamma om det finns någon jävsfråga. Och jag har inte uppfattat att hon anser att hon är jävlig. Jag uppfattade det så också. Då så, då tar vi en paus igen, då får ni lämna salen igen. Men hon ska inte komma tillbaka, eller hur? Hon kommer att komma tillbaka. Jaha, så det är du som förklarar att hon har en skyldighet till rätten, alltså? Jag är här för att pröva om det har framställts en jävsinvändning, men eftersom ingen jävsinvändning finns så har jag... Ja, det var min mamma som sa att det inte... Hon har inga jävtillstånd. Nej, det sa jag inte. Jo, det sa hon först och nu uppsäger hon att hon inte har sagt det, så hon handlar lite för att det här vilket, kan vara... Vilket jag hörde är att domstolen legitimerar sig. Vi behöver dokument. Ja, vi behöver dokument. Vi kan inte öppna våra ögon och bara se att det är en... Se era juridiska diplom, se kontrakt, se anställningskontrakt, Eskilstuna tingsrätt och även kontraktet med Eskilstuna tingsrätt och Sveriges stat. Men i alla fall, jag har god tro för dig, men är det så att du säger att hon kommer hålla ärendet och du inte har, du kan inte hålla ärendet? Men det är hennes ärende. Men jag känner inte lite tro för henne, för hon sa... Hon gav upp. Hon förstod inte. Jag skulle nog rätt kunna säga att det kanske är så att hon har begått jäv. För hon lämnade rättsstolen. Hon menar att vi bad att legitimera sig. Vi uttryckte mycket tydligt att det är inte jävsfråga. Vi vill ha legitimerande dokument helt enkelt. Som bevisar att den här domaren företräder Sveriges stat. Ja, jag kan säga att det gör hon. Men vi behöver dokument. För era kedjan ska bevisas. För vad jag märkte med henne var att ansiktet har ett förtroende. Men det är någonting inom henne, i hennes hjärnkapacitet, som kanske inte kunde föra samma förtroende. Det är faktiskt inte farligt, men jag vill inte förelämpa, men det kanske är så att hon har tycker för... Du är i tassemarkerna att förelämpa domaren i det här fallet och det kan leda till ett bötesstraff till exempel. I varje fall, så ni får akta er vad ni säger. Varför behöver vi fråga 5 gånger om att ni legitimerar er? Det förstår jag inte. Hon blir utmattad, hon har inte så mycket kraft. Alltså jag vill bara ha en domare som kommer stå på verklighetens sida. För Sveriges stat, du måste bevisa att de representerar. Och för det är väldigt stort att representera Sverige. Det är 9 miljoner människor som lever här. Du behöver inte prata så mycket. Vi har sagt vårt. Då gör vi så i alla fall att vi tar en paus och så ska jag tänka över det här. Ja. Vi får vänta utanför så ja, länge. Tack så jättemycket. Ska du lämna över alla? Hur många minuter blir det? Jag kan inte säga det. Då vill vi ha dokument. Vi vill ha dokument. Jag tror att det ska vara väldigt fel i dag. Vi är ju tallig för sig. Min tallig för sig. Han förlär sig. Viște, apături, e tronul, mă mi-am ieșit la doamnă. Să bani cer, viște, un negri doți sau tălma, viște, pieți că sunt tuxoși, nu te vin. Viște,
Es domāju, ka viņš saprata, ka mums vajag dokumentus. Viņš noteikti ilgi viņus meklē. Viņam jau nav viņa. Tev ir konfektīts, Rutiņā. What? Tev ir konfektīts, atceries. Huh? Es tev iedevu končiņus. Padilu, ir. Kādas pusi? Es vēl
quadrillions. Abrahama. Dēliem viņš arī deva šitādu stalīstību. Abraham trīs dēliem, tas ir Bībelē rakstīts. Viņš ir trīs stalīstības. Un tā sākās tās reliģiskās mafijas. Dzīves. Nu, izdevās. Atpēc šitie visi ir kaut kādā problēmas arī Svedrijā. Den muntliga förberedelsen i sal 3 fortsätter. Hon kommer ta ditt barn. Nej. Och du har inte sett hennes dokument. Nu får du vara ställ och sätta dig på åhörarplats och vara tyst. Annars får du inte vara kvar. Du får faktiskt ta sätta dig på åhörarplats. Du måste se hennes dokument. Du måste sätta dig på åhörarplatsen. Hon kan bestämma att utsätts till barn. Du får vara tyst. Och du har inte sett hennes dokument. Du måste gå och sätta dig på åhörarplatsen. Du får inte vara Nej. Kvar här inne om du pratar hela tiden. Därför att du är inte ombud och du är inte part. Du får jag be att du sätter dig på åhörarplatsen. Nu får du sätta dig på åhörarplatsen. Han, den andra mannen, visade att hon har... Nej, du har inte sett ett enda dokument. Du har ingen aning vem de är. Sätt dig, jag har sett dem. Då är det så här att det hölls en muntlig förberedelse i det här målet den 11 januari. Och efter den... Så beslutade tingsrätten att det skulle inhämtas en utredning från socialnämnden i Haninge och Strängnäs kommun när det gäller fråga om vårdnad och boende rörande parternas son Anton som är född i september 2013. Sen angavs en tid för den här utredningen skulle ha inkommit. Faktiskt september den 17. Förlåt? Stod det september den 17? Nej, det här är utredning. Du får vara tyst, sa jag. Den 15 september har vi fått in den här utredningen. Okej, så det var det. Ja. Vi har inte... Så vitt vi kan se här så har vi kanske inte skickat den till parterna. Har parterna fått den här utredningen från oss? Ni har väl fått den från kommunen? Jag tror vi har fått ta del av... Från kommunen? Förlåt, Rickard Stalbo också fått den här. I think so, but the thing is, I'm receiving all these papers in Swedish, so I have like 15% clue what I'm actually receiving. Jag tror det, men saken är att alla de här papperna är på svenska, så jag förstår ungefär 15% av vad det står. Nej, för det här är då, utredningen här är daterad den 31 augusti 2017. Och den är undertecknad av Elin Johansson och Mona Kimber. Men du har fått den. Jag har tagit del av, jag har läst, jag vill bara förklara så här. Att jag har sett samma papper vid, det är i princip samma text och samma papper vid varje insamling till Richard. Och gruta till mig då. Men det jag vill säga är att texten har inte förvandlats till en sanningshet text. Den har inte förändrats genom åren.
För jag födde Anton för 4 år sedan och då var det den här texten. Det är för 4 år sedan den här texten skrevs. Och det vill jag också att ni tar och uppfattar att det var för 4-5 år sedan den texten skrevs. Det här är som sagt då en utredning som vi förordnade om här i januari och som kom hit i september. Det kan hänvisas till, men vi kanske ändå får göra så att parterna får del av det här nu då, så vi får se att. Ja, det skulle vara bra om vi kunde få varsin kopia så att ni kan förklara lite om texten. Ja, alltså det här är då den utredning som socialnämnden har gjort på uppdrag av tingsrätten. Så är det. Tackar. Och nu är det då det är ganska mycket papper här som rör parternas olika förhållanden. Och som jag sagt inledningsvis här så är ju huvudregeln att alla förhandlingar är offentliga. Och det innebär också att det man går igenom med en sån här förhandling blir offentligt om man inte förordnar och stängda dörrar. Och då undrar jag om det finns någon begäran från parterna, om vi nu ska titta vad som sägs lite här, att det ska vara stängda dörrar när vi går igenom det här. Kan jag få tala i några minuter? Ja, men du ska få göra det alldeles strax. Men först vill jag ha svar på den frågan, om ni vill att det ska vara stängda dörrar. Ja, när vi går jag vill att det ska vara stängda dörrar. Ja, okej. Okay. Har Rickard Stalbe någon synpunkt på det? Ja. Synpunkt, tycker också det? Jag tycker också att det ska vara. Och då blir nästa fråga, nu är det då så att Dittar ut och var ju inte part eller ombud här. Men hon stödjer mig på grund av att hon har viss information om Sverige som jag behöver veta. Eftersom jag har ett väldigt oskyldigt sätt att se Sverige på. Och jag har inga aningar om vad det finns för mörka krafter som kan förstöra trovärdighet. Så hon tar och hjälper mig ibland för att påpeka att ingenting blir glömt. Men nu som sagt, i det här målet är hon inte part eller ombud. Och då är frågan vad parterna har för syn på om hon är närvarande om vi förordnar om stängda dörrar. Nej, prata inte så. Jag anser att hon kan få sitta tyst och närvara. Okay. Har Rickard Stalbe någon synpunkt på det? Jag skulle inte vilja ha henne här inne. Nej, alltså vi pratar om när vi går igenom utredningen, för som jag sa, huvudregeln är att förhandlingen är offentlig. Ja, men om det bara när det gäller det här då har ingen invändning. Nej, okej. Men då förordnar vi att när vi går igenom den här utredningen så ska vi förordna om stängda dörrar. Men innan vi gör det så är det fortsatt offentligt och då så ska vi höra här. Alltså, det här målet inleddes ju med att Rickard Stalbe kom in med en stämningsansökan. Och då yrkade han där att han skulle få ensam vårdnad om parternas son Anton. Är det samma begäran han har idag eller är det någon ändring? Det är samma. Och vad anser Ruta ska gälla? Ja, först och främst måste jag förklara för rätten att jag var människan som valde att ge liv till barnet. Och jag anser att min godhet
med min godhetsvilja så skrev jag att Richards fick också ha vårdnaden om barnet. Nu känner jag mig ganska förolämpad då han säger att han ska ha egen vårdnad när det var jag som sa att han fick ha vårdnaden. Då får det mig på tankar som för mig till att han kanske ändå inte var god part att ha i vårdnaden. Om det var jag som beslutade att han också fick ta del av vårdnaden. Och nu vill han ta ifrån mig vårdnaden plötsligt på grund av att han inte hittar något bra sätt i rättssystemet att få hem honom. Så därför känner jag mig otroligt förolämpad att han ska ta del av av den informationen. Jag kan knappt prata hur dåligt jag tycker det är. Hur menar du att det ska vara fortsättningsvis? Jag förstår det så här att Richard känner sig ganska utmattad i själva rollen att få hem barnet. Och därför skulle han pröva en ny plan och kanske om jag inte har vårdnaden då skulle socialen lita mer på honom eller inte. Kommunen skulle lita på honom mer eller mindre. Men jag känner ju så här att vi har blivit, både jag och Richards har blivit smutskastade och vi har sökt oss till, vi har sökt oss till en så god tro som det går att söka sig till som finns kvar. Men menar du att det ska vara fortsatt gemensam vårdnad eller på något annat sätt? Jag håller mig till att det ska bli fortsatt gemensam vård. Men jag som var ensam mor vid födseln. Därför vill jag förklara för både Richards att han måste fortsätta respektera mig som mor. Och för jag respekterade honom. Och därför vill jag påpeka att om vi ska fortsätta den här striden mot kommunen så måste vi också stå ganska väl sammanverkade. Och på grund av att han kommer från en helt annan familj och vi hade inte en så bra relation så har vi haft vissa svårigheter i vår kommunikation. Men jag måste tillföra att det går... Det är svårt när någonting sånt här hemskt sker. För det som var problemet var att jag och Richards, vi hamnade i en slumpmässig dålig tillvaro. Vi kommer båda från ganska starka familjer och det skapade liksom problem i våran själ nästan. Jag känner att det här det att socialen och kommunen tog ifrån oss sonen som skulle ha ett så lätt liv som möjligt blev ganska svårartat för en fortsatt kommunikation mellan mig och Richards. Och det är också pengamässigt som det ligger på varför det inte är en så bra kommunikation. Den här frågan om omhändertagande och så, det är ju ingenting som tingsrätten har upp i det här målet. Ja. Det här målet gäller frågan om Men då måste jag förklara så här. Jag har levt i Sverige sedan 91. Jag var 2 år. På min födelsedag flög jag till Sverige för att rädda min syster. Vi lyckades rädda min syster. Jag har allt tro och hopp för Sverige. Så därför känner jag att genom hans medgivande till att ta bort vårdnaden från mig som var den enda personen i Sverige som gav liv åt det här barnet. Så jag vill förklara att det går inte att ta bort vårdnaden från morden. För jag har själv träffat Anton nyligen och han sa till mig, kom och ta mig, kom och hämta mig. Och det finns all tro och förhoppning fortfarande på att han kan få
han kan få ett så bra liv som möjligt. Och han har inte blivit okänslig eller något. Han är fortfarande väldigt glad. Och så som tack var så träffade jag honom för 2 veckor sedan. Och eller 1 vecka sedan, ursäkta. Och jag ser framgång, även om jag och Richards inte är i närheten. Han liknar Richards jättemycket. Jag har full tro för att Richards kommer också ha ett bra liv. Det är svårt för ungdomar i dagens läge att ta sig uppåt. Men ska vi förstå det som att du menar att det ska vara fortsatt gemensamt? Eftersom jag och Richards inte har pratat med varandra på 2 år. Detta var en plan ungefär för 2 år sedan. Att vi kanske skulle ta bort vårdnaden om de hatade oss så mycket. Det som känns är att det var en plan kanske för 2 år sedan. Jag tror inte det är en plan i nuläget. Fast jag tror kanske han har haft en sådan plan eftersom han har en ny tjej. Och de visiterar mitt barn. Så jag är ganska upprörd, för jag känner att de tar för mycket av mig och ger ingenting till mig. Jag har skapat ett barn. Jag var den som valde att föda Anton. Jag behöver en så stor respekt som möjligt. Och jag kan förklara det som socialen oftast hakar sig på. De skriver att jag har psykisk ohälsa. Och sedan skriver de att jag hade ett missbruk innan jag födde barnet. Socialen har glömt att påpeka att det psykiska ohälsan var på grund av att det var ett missbruk i hemmet som jag avslutade att ha. Och Anton föddes fullt frisk. Och de senaste 3-4 åren har jag bott ensam utan missbruk och psykisk ohälsa. Jag äter en medicin som får mig att må bra. Men jag tycker inte att kommunen ska lägga de här anklagelserna konstant. De har inte ändrat på anklagelserna. Det var en aktualitet för 5-6 år sedan. Och den här texten har kommit ur en aktualitet som var för 5-6 år sedan. Anton föddes i ett friskt och ganska hälsosamt psyke. Därför blev han fullföljd som ett friskt barn. Så jag känner mig otroligt anklagad då de säger att jag är psykiskt störd och att det fanns ett missbruk. Jag kan inte antyda till att det finns ett missbruk eller psykisk ohälsa. Och genom kommunens starka omhändertagande av mitt barn följde det till att min familj gav upp hoppet om mig. De kände inte att jag skulle vinna tillbaka Anton och de ville inte vara min vän. Richards familj ville inte vara min vän på grund av min familj. Det jag hade förhoppningar för var att när jag blev gravid blev jag frisk direkt. Som sagt, jag måste förklara för det. Jo, men vi ska gå igenom som sagt sen. Ja. Jag bara innan vi gör det så skulle vi som bakgrund ha, men då är inställningen här. Rickard menar att han vill ha ensam vårdnad om Anton och Rosa menar att det ska vara fortsatt gemensam vårdnad. Ja, för jag tyckte att Anton ska få träffa sin pappa om han mår bra. Men jag förstår inte varför jag ska bli anklagad. Då jag förstår att Richards inte tycker om kommunen som har tagit hand om barnet. Och han försökte nog förolämpa kommunen och förolämpa mig. Så nu anser jag att det borde vara ett slut på förolämpningen och så att vi kan ta fram kärleken som fanns där. Men eftersom respektive privatliv är så annorlunda
så kan det ju vara så att det är lite stor antydan till att min familj är dålig. Jag är en svensk person som kan fyra språk. Jag är en överintelligent. Och det är det som jag också förstår med min son. Och därför känns det så hemskt att en kommun ska omhänderta ett så intelligent barn. Jag kommer från en läkarfamilj. Jag utövar läkande. Så jag vill behålla det i min familj. Ja, men om vi då skulle titta lite på det här yttrandet här. Så från när vi omstängda dörrar och så får vi ett rum som ändå var närvarande eftersom folk inte har någon invändning mot det. Och då vet jag inte här om ni har sett och tagit del här av, det är då två utredare här som gör en bedömning. Har Rickard fått det här för? Har Rota sett det här pappret? Jag har sett det. Jag har läst det här? Just nu har jag fått de här papperna. De här papperna har inte jag sett. Så. Men det är antagligen väldigt mycket om Richards. För vad jag uppfattar det som, det känns som det börjar bli en studie om föräldraskapet. Och det var ju väldigt populärt under 90-talet också, pedagogik. Men vad jag måste förklara är att en mor som föder sitt barn har en naturlig livskraft till att ta hand om sitt barn. Och det Sveriges kommuner här eftersträvar, de benämner det som vårdnad. Jag tror ingen människa kan vårda ett barn så bra som en mor och far. Nu, bara för tydlighetens skull här så pratar vi här. Det finns vissa begrepp som gäller när man ska ta ställning till olika frågor gällande barn. Och då är det ju så att den juridiska vårdnaden inte är detsamma som den faktiska omvårdnaden. Vårdnad är alltså... Alltså det jag vill förklara är att barnet finns i världen. Barnet skapades av Richards och mig. Barnet finns fortfarande kvar ur en livskraft här på jorden som vi har skapat. Det finns ingenting som kan hålla sig emot den här livskraften. Och det är det jag vill förklara är att bara utav det att jag och Richards älskar barnet lever barnet utav. Och det finns mycket kärlek som barnet endast kan lära sig utav sina föräldrar. Och det som är så otroligt bra är att både jag och Richard finns här i livet för honom. Och det är det han känner vid varje möte. Att han får den här lyckan och glädjen som han saknar så mycket. För vad jag förstod senaste mötet var att Anton sa själv, kom och ta mig. För nu har han lärt sig prata. Och det är viktigt för folket, Sveriges kommun och Sveriges landsting. Och det är viktigt att lyssna på människan som har fött det här barnet. Ni verkar respektera det mer som att barnet ska skyddas från föräldrarna. Men, jag kan säga så här. Att det som tingsrätten har som utgångspunkt när man ska bestämma vem som ska ha den juridiska vårdnaden bland annat och även andra frågor som kan gälla barn och boende och umgänge, det är vad som är bäst för barnet. Det finns regler. Jag har också varit barn i Sverige, så jag vet det här. Så jag har gått igenom vad som är det bästa för barnet. Jag vet allt det här. Den här utredningen som vi har fått in här då, som har genomförts av kommunen. Där har ju de som har gjort den, som är en del av det material som tingsrätten får ha som underlag för sin bedömning så småningom. Det är ju då att de har föreslagit att det ska bli så att Richard Stalls och Rota Getumar ska ha gemensam vårdnad om Anton och att Anton ska ha sitt stadigvarande boende i familjehemmet. Ja. Det var utredarna. Ja, men jag måste berätta för... Jag tycker jag har fört min talan nu. Jag tycker jag har fått fram den här viljan jag hade i sanningen. Och
livet är svårt. Och det var det det är det människor inte ofta förstår. Det är att många andra förstår vad svårigheterna handlar om. Och jag tycker att Richards tog ställning i ett alldeles för aggressivt knep mot mig. Och samma sak gör kommunen. De använder samma tricks. Och jag tror ingen mamma, även om det var psykisk ohälsa eller något missbruk 2 år sedan tillbaka. Jag tror ingen mamma skulle vilja bli beviljad så här. Och därför vill jag att det ska uppbevaras en rättfärdighet i Sverige. Som kanske är fortfarande väldigt hotat. Nu ska vi höra här. Nu vet jag inte, har Richard läst, kunnat ta del av den här utredningen på något sätt? Eller har han pratat med de som har gjort det? Vad de har kommit fram till? Vi har inte gått igenom vad de kom fram till, deras så att säga dom, utan däremot så var det ett möte och pratade med dem. This meeting basically, but it was all in Swedish and I wrote to them an email and they explained me what exactly it says and I didn't got any answer. Och sen var jag då på möte med dem och så fick jag papper också från dem i Strängnäs kommun. Skrev ett e-postmeddelande till dem och förklara vad det var de kom fram till, men jag fick aldrig något svar. Det är ju ett ganska långt yttrande det här. Det är 12 sidor och sen är det bilagor. Jag måste påpeka att det är bara ett yttrande. Det är faktiskt... Och en människa som koncentrerar sig på 12 sidor och skriva om det som i verkligheten sker. Det är en utredning som är gjord som en del, som jag sa, av tingsrättens underlag. Så är det. Det är alltså inte något som är bestämt så här, utan det här är vad kommunen efter en utredning har föreslagit. Men här har man ju då... bland annat... angivit att när det gäller då Richards förhållanden här, att han bor i Norge. Han har tidigare tackat nej till plats på utredningshem med Anton som erbjuds 2014. Han har begärt hemtagning av Anton. Och vid utredningen i Haninge kommun så har man gjort bedömningen att han inte har insikter om de känslomässiga konsekvenser som en flytt skulle innebära för Anton. Jag måste medgiva att kommunen försöker bli väldigt känslomässigt involverad. Nu har du fått prata en stund. Nu ska vi prata med Richard. Du ska få tillfälle att yttra dig igen sen, men vi måste ta en i taget för annars hör vi inte vad som sägs om tolkningen. Men de är inte lika känsliga som jag är. De kan inte ta och ha det som ett argument. Du måste stå tyst nu. Du ska vara tyst. Nu pratar vi med Richard så återkommer vi till dig strax. Som jag sa, så det här är alltså vad som står i utredningen. Det är delar ur utredningen bara. Delar ur deras bedömning. The thing is that I have been through courts just to quit this LVU law for the child, basically. And I think we should check also the court papers, what actually the court is saying about this, because many facts from the Haninge community is a bit false. Så jag har ju gått igenom olika domstolsförhandlingar när det gäller LVU-frågan och försökt att få LVU att upphöra. Och jag tycker att vi även skulle titta på de papper som är från de
förhandlingarna. För en del av de fakta som Huddinge kommun har presenterat är falska, det stämmer inte. Mm. Haninge kommun kanske. Okej, okay, Haninge. Ja, alltså det är så att är det någon handling mer som parterna vill ge in här så har man möjlighet att göra det. Och har man inte med sig det idag så kan man skicka in det senare. För vi kommer inte att kunna avsluta det här idag. Så är det någonting som Richard vill ge in som handling som han tycker är viktigt så får han ge in det. Ja, eftersom jag tycker jag inte fick föra min talan alldeles, jag har inte fått säga det jag vill säga. Men du ska få fortsätta strax, du har pratat ganska länge och Richard har inte fått säga någonting nästan. Så därför får han fortsätta lite mer, så ska vi återkomma till det strax. Och så anges det då också här från utredarnas sida bland annat att det bedöms att Anton är känslig för separationer. Han blev separerad från sin mor. Antagligen är han därför känslig för det. Och att det tog tid för Anton att knyta an till familjehemmet. Men att jag tror han menar att han har gjort det nu. Jag tror jag kommer räkna på att anropa på jäv nu på grund av att du följer texten och du tror på texten. Texten är inte sanningsförklarad. Det är inte så dåligt. Det är inte så dåligt. Det är inte så dåligt. Så här är det. Kan du säga åt henne att hon ska sitta på sin plats? Vi tar inte ställning till texten. Anledningen att jag läser upp vissa delar här. Det är att Richard så har inte förstått vad som står av språk. Alltså språk. Eftersom han inte kan svenska så vitt jag förstår. Och nu har vi tolk här. Och för att då bara kort sammanfatta vad som framgår. Vad utredarna har skrivit här. Så det är därför jag läser upp vissa delar. För att Richard ska få möjlighet att ha. Vi ska höra om han har någon kommentar till det på samma sätt som du har haft kommentar. Mm. Det tas in. Jag tar inte på något sätt någon ställning till om själva så att säga om innehållet är rätt eller fel här. Jag läser innantill och det översätts för att Richards rent språkmässigt ska förstå. Mm. Och som sagt, du ska få återkomma strax. Men man anger här då att Anton har anknutit till familjehemmet.